Följande video innehåller några av de allra bästa bitarna från den nya säsongen av Gumballs fantastiska värld. Fattar du? Gumball, jag har inte slutat snacka om Penny omedelbart så att jag upp mig själv. Ja, jag kommer bo själv ett tag, men om du fortsätter vara seriös så... Ja, då vill jag nog flytta ihop, men bara för att vi är kära så behöver vi inte vara besatta av varandra. E-mail! Det kanske är från Penny! Du har fått en förbannelse. Om du inte vidarebefordrar detta till 10 personer så kommer kidnapparen först ta dina pengar. Sen tar han dina vänner. Sen din familj. Och ikväll kommer han visa sitt ansikte i spegeln och med sina långa, vassa klor. Slita själen ur din kropp. Ta bort. Vänta! Vad ska vi göra om kidnapparen kommer och tar dina pengar och vänner och familj för att inte skicka dig vidare i mejlet? Darwin, det enda sättet att beskriva hur dumt det där låter är att använda ord jag är för liten för att förstå. Se mer av de bästa bitarna från den nya säsongen av Gumballs fantastiska värld. Måndag till torsdag klockan 4 på Cartoon Network.